Chippo Hikes. Nu ska jag visa ett sätt som ni snabbt och enkelt kan skala era färskpotatisar på. Det ni behöver, det är en skruvdragare, en obegagnad toalettborste och en hink med färskpotatis. Jag ska börja med den här toalettborsten. Den måste kapas lite grann. Tänker det går att bryta det. Så. Och sen är han fortfarande lite grann för tjock. Då tar man sin kniv. När man har en vass kniv, då gäller det inte bara att tälja. Det gäller att samtidigt akta fingrarna. Jag skulle tro att det gör att han är klar. Nu gick den in. Sen tar jag lite vatten. Häller på potatisen. Så tar jag borsten. Lägg märke till att jag har en skruvdragare som går på batteri. Man ska ju inte ha en sladd inkopplad i väggen när man kör i vatten. Ja. Så där. Börjar det se lovande ut. Jag sköljer lite, det är lite jordiga åt vattnet så här, va? Titta. Härligt, så här ska den verkligen se ut, va. Nu är det bara att lägga den i kastrullen och koka den. Underbart. Vilket tips, Chippo.